Då hälsar vi välkomna till Virkesstudion som görs precis som vanligt tillsammans med ATL och med Ludvig och Company. Och jag heter Per Hedberg och med mig har jag Carl-Johan Moberg. Men vi har också med oss Ulf Aronsson från ATL. Välkommen Ulf, och kan inte du presentera dig själv lite kort? Tackar för det. Jo visst, Ulf Aronsson heter jag och jobbar då på ATL sen, ja det har jag glömt hur många år, men bara med skog, alla aspekter av skog. Och det kan man gå in och läsa på atl.nu, så klickar man sig vidare till skog och där kan man så att säga frossa i dina artiklar, Ulf. De är välskrivna och bra, så det tycker jag är spännande. Ja, och bland annat så vet jag att du håller på att grotta lite artskyddsutredningen nu, Ulf. För vi har ju pratat mycket om skogsutredningen innan och kanske skogsägarna mer insatta i. Men kan inte du göra skogsägarna lite mer insatta i artskyddsutredningen? Jag kan göra ett försök, för det känns som att inte ens någon som ska fatta beslut om den har riktigt hunnit tränga in i den ännu. Det var ju 1700 sidor, 1750 till och med. Skogsutredningen tyckte jag var tjock, den var 1200 sidor. Men artskyddsutredningen är ju en effekt av alla de här rättegångarna som har varit, domstolsfallen. Med stoppade avverkningar på grund av lavskriker, tjädrar och så vidare. Bombmörker. Det där har berott på att artskyddsförordningen har varit otydligt skriven. Så man har velat ha en översyn så att det blir klart vad som gäller. Och kan man säga något kort sammanfattande av åsikterna hittills, så är det väl att miljöorganisationerna förefaller mer nöjda än skogsindustrin och skogsägarrepresentanterna. De negativa synpunkterna gäller att man tycker inte att äganderätten tagits tillvara, rättssäkerheten och kanske inte heller ersättningsrätten. Utredaren själv är av motsatt uppfattning. Han tycker att de har tagit hänsyn till allt det här. Men att vi bland annat då inte kan rucka på EU-reglerna som ligger till grund för delar av vårt artskydd. Utan att det enda han har kunnat göra vad gäller dem är att skriva dem så tydligt som möjligt i svensk lagstiftning. Fortsättning lär följa, får jag säga på det här. Det lär hålla dig sysselsatt som journalisten tid framöver också. Andra saker som håller dig sysselsatt i sommar kan jag tänka mig, det skogsbränder och granbarkborre har vi kunnat läsa lite grann om. Finns det något att säga om granbarkborren och deras härjningar så här tidigt? Ja, det finns det ju naturligtvis. Jag har ju försökt följa det där 4 år i sträck nu. Och känslan när man pratar med Skogsstyrelsen är väl att de anar en minskning av angreppen i den södra delen av Sverige. Där det var störst problem i början. Men full intensitet fortfarande i Mellansverige. Men de tycker väl att i hela drabbade området kommer vi få räkna med stora virkesförluster. Och de uppmanar skogsägarna att fortsätta med sök och plock så att man får bort angripna träd innan nya barkborrar hinner kläckas. Du Carl-Johan, du som har koll på virkesmarknaden. Om man har granbarkborrevirke, finns det ändå möjlighet att få någon vettig avsättning för? Vi pratar ju mycket om virkesförluster och ekonomiska förluster där. Går det att sälja virket eller vad kan vi göra med det? Jo, men det går att göra, och det ser vi ju stora skillnader i prisbilden på det hela. Men det kan ju allt vara från strax under 100 kronor per kubikmeter till nästan upp mot 400 kronor kubikmetern på just granbarkborre timmer då. Men sen samtidigt har vi ju det går ju inte att komma med det som är som dog förra året och är torkat liksom. Redan. Det skulle stå kvar i skogen som död ved. Men det här andra nyangripna, det går att göra affär på alla gånger. Så återigen, det låter som att man har mycket att vinna på att vara en aktiv skogsägare och jobba i sin skog och hålla koll på sin skog och agera därefter. Alla gånger, det förespråkar jag. Ja, men det är intressant. Jag tror också att mängden tillgängligt virke som är granbarkborreskala har ju skapat nya kanaler och användningsområden för det också. För att industrin är inte dum på något sätt. Och det gör att en del kan betala ganska bra för det, medan andra betalar brännvedspriser i princip då. Så det gäller att nå ut till alla potentiella köpare och konkurrensutsätta virket också. Ja, men så är det. Och sen samtidigt då, som vi ser den här håsen på färdigsågad varor, alltså bygghandeln då, att det går åt mycket virke där. Men har vi ett stort utbud på vissa delar av Sverige med granbarkborrevolymer, det gör ju att,
att köparna är ju ganska så fulla i sina lager. Nej, men så här, men det går bra för sågverken just nu också. Det ska bli spännande att se när kvartal 2 börjar rapporteras för att se hur bra det går för sågverken. En spännande nyhet vi kunde läsa om som du skrev om eller kommer skriva om, Ulf, det är att Bergqvist Siljan kommer bygga ut sitt sågverk. Kan du berätta lite mer om det? Jag vet ganska lite om det. Vi är lite sena i publiceringen med den, men de har ju aviserat att de vill öka i Insjön från 400 000 kubik till 600 000 kubik på sikt. Ett första steg var att gå upp till 500 000. Och det är naturligtvis glada nyheter för alla skogsägare i Dalarna, krokarna, för det är väl därifrån virket ska komma, eller vad tror du, Ulf? Ja, det tror jag väl. Jag har ingen exakt siffra, men man vill väl ogärna ha längre upptagningsområden, 10 mil. Då börjar det bli tåglösningar kanske som är aktuella. Goda nyheter för skogsägarna, sämre nyheter för konkurrenterna, är det så, Aron? Ja, för samtidigt så måste man ju vara på tå som konkurrent till det hela och följa vad som händer. Och det är klart att det är efter den här högkonjunkturen när de säljer så pass mycket virke och till sådana bra priser, så lär de andra också sitta med bra kassor och återinvestera i sina sågverk och utverka dem och kanske öka kapaciteten också. Och det är lite intressant med Dalarna, för jag gick igenom siffrorna bara hittills i år från prisförändringar i början på januari fram till idag på virke. Och då har faktiskt sågtimmerpriserna gått upp mest i Dalarna i hela Sverige. Samtidigt har inte fastighetspriserna följt med på samma sätt i Dalarna. Och det där öppnar upp sig lite möjligt. Vi kanske får gräva lite mer med Ludvig vid tillfälle kring hur man ska resonera med virkespriser och skogsfastighetspriser och så vidare. Mm. Men håll er uppdaterade om virkespriser. Det gör ni på virkesborsen.se. Och med det tycker jag vi tackar dig för idag, Ulf. Och håll er uppdaterade om att gå in på atl.nu och läs skogsnyheter där också. För rätt svar är så kanske virkesmarknaden vänder. Och då gäller det verkligen att hålla ögonen på vägen och händerna i ratten så att man inte missar det här unika möjligheten att göra bra virkesavslut som vi har just nu då. Ja. Tack för idag, Ulf. Tack själva, Per och Karl-Johan. Hej. Tack så mycket. Tack Ulf för din medverkan. Alltid intressant att ha med dig i virkesstudion. Håll er uppdaterade. Prenumerera på ATL. Du kan läsa både fysiskt och digitalt. Vi står inför en kommande sommar. Många av oss kommer åka hem till gårdarna kanske man har ägarintressen i. Per, ska du åka hem och vad ska du göra? Nej, men jag ska absolut åka hem och nu är mina föräldrar vaccinerade så nu får man äntligen umgås igen. Och jag tror vi gör som vi alltid brukar göra. Vi brukar alltid ta en del promenad genom fastigheten och titta genom bestånden. Uppdatera skogsbruksplanen och vi tillhör de som fortfarande skriver lite kommentarer och sådär och jobbar på det sättet. Får se om jag kan visa appen för pappa kanske. Ja, men det låter jättebra det. Vad ska du göra på din fastighet? Ja, men jag ser ju fram emot att försöka vara lite mer hands-on i skogsbrukandet. Ja, men dels hålla koll då med skogsbruksplanen självklart. Då, men samtidigt står vi inför en avverkning som ska ske i augusti. Så att jag ska vara med där i fältplaneringen. Hela det, slutföra den. Samtidigt så vill jag gå och kolla på lite röjningar då. Hur det ser ut där och om det är... Om jag kan rasta röjsågen lite för att det tycker jag är väldigt trevligt att göra. Men vi tar inte ledigt bara för det sommaren utan vi kommer sända kontinuerligt genom sommaren. Och sen kommer också bli skogsägarkvällar och sådana saker under sommaren. Så det får ni inbjudningar till om ni är medlemmar på Virkesbörsen. Precis, så håll er uppdaterade. Vi kommer att se till att ta upp aktuella ämnen som händer under sommaren. Så du kan vara uppdaterad som markägare. Och jag tror att det är det marknadsläge vi befinner oss just nu när det bara fortsätter uppåt. Att någonstans måste det här bryta av neråt. Då gäller det verkligen att hålla sig uppdaterad. Följa virkespriserna om det är så att man vill tajma marknaden på ett bra sätt. Så. Och glöm aldrig, det är du som bestämmer över din skog och vad som ska göras där. Så se till att ta med dig det också. Med det så kanske vi önskar en glad midsommar åtminstone. Så ses vi på de mörkare sidan. Ja, så är det. Bra, ha det gott! Hej då!